Jag heter Monster Isaac och idag har jag en till Minecraft Hunger Games. Och idag kör jag lite troll med jackhammer. Och ja, jag ska bara samla lite trä och cocoa beans. Som ni ser så är detta gameplayet uppspeedat. Det är 29 minuter långt och det blir cirka 10 minuter långt. Så det är inte uppspeedat alltid, men ja, jag försöker i alla fall med jackhammer. Och jag vet att många gillar såna här fällor. Dock är det inte när jag gräver ner mig, utan det är när jag taurar. Ni kommer få se vad jag gör. Jag typ sätter så att jag kan klättra upp med stegar. Men sen hoppar jag ner där i vattnet och själv hoppar ner och sen tar jackhammaren under. Det är svårt att förklara, men jag ska i alla fall försöka. Jag ska bara göra lite bowls och sånt. Dock funkar det inte jättebra, men ni kommer få se hur detta kommer gå sen. Ja, jag ska bara gräva nu. Mina steg. Så. Ja, jag bara gräver upp den också för att de ska se att det är safe. Sen gräver jag runt på min skrivbord. Dock kommer jag på lite senare att det här var för lågt ner. Så att de inte dör av det. Ja. Jag bara tar lite mer trä. Så. Ja. Lite segt nu börjar när jag måste fixa allt, men ja. Så. Jag bara speedar upp det, vilket är väldigt bra för er, så slipper ni se. Bara för mig med, men ja. Behöver jag inte sitta allt för länge, men jag bara gräver upp mig lite till. Så då har vi uppe helt. Då kan jag inte så mycket trä kvar. Och snart ser jag två stycken personer, de var inte det. De snällaste, men nej, jag ska. Men de var väldigt roliga. Och jag trollade dem lite. Alltså, dock inte med fällan, men annat. Ja. Ni kommer få se snart. Här är dock inte speedat, jag vet inte riktigt varför. Men jag vill väl att man ska kunna se fällan lite. Antar jag. Jag ska bara kolla på fällan så ni fattar ungefär att man bygger bakom så att de tror att det är safe. Så de bara, ja, då kan jag klättra upp till dem. Så sätter ni för ett block typ, eller ja, ni behöver inte, ni kan typ. Eller hoppa ner lite tidigare, men de måste helst vara högst upp, det är bäst. Så de dör, eller om ni har den högt upp så behövs det inte. Men jag tror det är 22 block behövs för att man ska döda den. Och ja. Jag har också blivit sponsrad av MCPP, så jag har gratis Pro nu, vilket är väldigt nice och väldigt roligt. Som ni ser så har jag Pro, jag vet inte riktigt om ni har sett den, men ja. Ja, det är väldigt nice. Och ja. Här ser jag någon komma, men jag tror inte han blir till något större hot. Jag minns inte riktigt hur det gick till med honom, men nu börjar jag i alla fall speeda. Ja, jag minns inte hur det slutade med honom, men i alla fall. Där nere, jag ser ganska många. Ja, där sen jag hade på. Men ja, nu bara väntar jag på min lilla base ganska segt. Men jag vill ha med hela gameplayet liksom. Annars känns det inte riktigt bra. Man ska ha med hela gameplayet. Och nu måste jag bara checka Skype lite, tror jag. Jag har inget att göra, så jag går och checkar Skype. Ja. Kommentera gärna om ni vill att jag ska göra sådana här i live-kommentarer också. Eller om ni tycker att det blir för segt. Jag tycker att det blir för segt, men eller ja, jag tycker inte att det behöver bli för segt. Men det kan bli lite segt när det inte händer någonting. Men ja. Här är då de två som blir lite trollade. De försöker gräva sig upp till varandra till mig hela tiden. Och där stompar han sin teammate, fast han dog inte. Men det kommer ni få se snart hur det går till. Ah, okej, okay. Jag kan avslöja att han dödar sin kompis med stomp. Ja. Smart, va? Sen frågade de mig vilket kit jag var. Det vill jag helst inte berätta. Vad förstör jag i fällan liksom. Dock så
går det inte så bra för Fennan detta gamet, men ja. Här tar jag honom upp nu igen. Och försöker hoppa till mig hela tiden. Och han misslyckas gång på gång. Ja. Och han är stompor då, så att... Ja. Good job, skriver jag. Vad skriver han? Ja, vad skriver han? Inga fina ord, skriver han. Ja. Can I have your leggings? Ja, men nu slutar jag i alla fall speeda så att ni kan se lite. Mm, lite segt annan, men här är det Team Stomp. Kolla, jag slår ner honom. Och bam, där dör hans teammate. Ja. Team Stomp. Vad tycker vi om det? Jag var teamkill. Ja, det är lite det man får göra när man trollar liksom. Man får liksom trolla med. Ja, men det var faktiskt ganska roligt att man stompar sin teammate. Dock var det ju verkligen inte med meningen då, men... Och kolla, här kommer han igen. Och snart kommer ni få se en väldigt riskabel sak att göra, men ändå bra för mig. Det kan ta ett tag. Nej, men jag har stompat. Nej, jag har inte. Kolla här, försöker jag bara hoppa och... Där då. Ja. Ja. Det gick inte så bra den gången heller. Han skulle grävt sig lite till, vad kanske, men... Det tänkte han inte på riktigt. Kolla här nu då. Och där landade jag inte på den. Jag landade precis på den för att få åka upp och kvar. Och där slår jag honom till där. Oh, det var riskabelt, va? Inte lite heller. Jag börjar spela igen i alla fall. Och ja, jag var väldigt glad över att jag överlevde. Och som ni kan se så är det bara 3 spelare kvar. Eller som ni kanske såg. Jag vet inte riktigt. Och så snabbt det ser ut när man fixar sitt inventory när man speedar. Men ja. Nu börjar jag i alla fall feasten och nu bara står jag typ stilla lite. Du. Och nu är det ju dock lite segt till sen feastwinnen kommer. Men här, efter feastwinnen, så kan jag ju säga att... Nej, jag vill faktiskt inte säga. Men, ja. Ni kommer få se vad som händer efter feastwinnen. Så jag bara väntar här på att feastwinnen ska komma. Och ja. Där ser jag han med diamonddamer. Diamonddamer, hello. Och jag bara, shit. Jag kan ta ut honom. Nu kommer ni få se fällan. Där sätter jag för. Hoppa ner. Så då. Åh! Han är stompor. Stompor överallt. Ja. Han hade dock dött om han inte hade varit stompor. Men tyvärr var han stompor. Och jag kommer att alldeles strax. Men ja, tack för att ni kollade på den här hågen. Och glöm inte att gilla, prenumerera och liknande. Ja, gilla också extra mycket och kommentera för... vet du, mer sådana här fällor och liknande. Jag springer ett väldigt bra tag från honom. Vilket inte hjälpte så mycket, för jag vet ändå att jag inte kan få honom. Men ja... Men ja, tack för att ni kollade. Och det är snart slut här. Tyvärr är den här fällan inte så bra mot stompas då. Men om man inte hade varit stompa hade jag fått honom. Och ja. Alldeles strax då. Nu bara vänta in det. Jag försöker refilla lite, men det hade inte, hjälper inte så mycket mot den med full diamond om man tar själv. Om man själv bara har ett stensvar liksom. Det är inte jättebra. Men ja. Ha det bra och hej då. Och här var det slut. Så tja!